5, 4, 3, 2, 1, start. 300, oj. Krön till vänster 4 minus 80. Krön 100. Höger 5 minus extra lång, nyper något över krönet till kort vänster 5. Pass upp 30. E som öppnar och nyper något. Till vänster 4 minus nyper 80. Vänster 5 minus 120. Höger 6, 80. Höger 4 minus i vägskäl. Lång som öppnar och nyper halv lång i 100. Höger 6 över krön 60. Vänster 4 minus öppnar. Pass upp till vänster 2, smalt över krön. Vänster 2 här. 150. Lyft. Krön 250. Höger 4 minus över krön 250. Höger 3 sen. Till vänster 4 nyper minus 60. Vänster 3 plus. Till höger 4 nyper 2 minus i vägskäl. 180. Höger 4 plus 60. Vänster 4 över krön 150. Litet krön till höger 4. Öppnar halvlång och nyper 2 plus. Man öppnar och så nyper han 2 plus. Till krön 40 och så vänster 2 minus. Vänster 2 minus här. 50. Krön 40 och vänster 3 nyper. Till höger 4 plus. 60, krön ner, 60, vänster 5 minus, 60, höger 4 plus, 200. Alltså höger 4 plus, 200. Höger 4 minus över krön, 40. Vänster 5 minus, lång, 30 meter och pass upp, kort höger 3 minus, öppnar. Kort höger 3 minus här nere, alltså som öppnar, 50. Vänster 2 plus, de öppnar och nyper något. Halv lång. 60, kort höger 3 plus över krön. 50, höger 3 plus över krön. 80 över krön och vänster 4 minus. 60, vänster 2 plus över krön. 100. Dubbelvarning, höger 3 plus och nyper öppen etta. Den här nyper öppen etta. 100. Bra. Vänster 3 upp 100. Krön 120. Kort vänster 4 minus 80. Höger 5 minus över krön 80. Kort vänster 6 i kort höger 5. Håll mitt över krön 30, vänster 3 minus 50. Öppen vänster 1 till höger 1 i vägskäl. Öppen vänster 1 till höger 1 i vägskäl. 50. Krön ner till höger 5. Som nyper 2. Till vänster, höger 5 nyper 2. Till vänster 3 plus halv lång. 60. Och så krön till kort höger 4 minus över krön 30. Vänster 4 minus nyper minus 100. Vänster 4 minus över krön till kort höger 4, öppnar 50, höger 4 minus över krön 50, krön och kort höger 4 50, pass upp höger 4. Vänster 3 plus som öppnar och nyper något till sen höger 3 plus över krön 60 över krön och så höger 2 plus sen. Höger 2 plus här 30, vänster 2 plus till höger 5 minus över krön. Vänster 5 minus, pass upp höger 4 över krön. Vänster 2 minus. I vägskäl öppnar och nyper. Över krön 60. Höger 4 plus. 60. Höger 6 över litet krön till höger 2 plus. Till
till, vänster 4 plus, öppnar över lyft, 40, vänster 5 minus, 50, höger 1 i vägskäl. 60, vänster 6 över litet, krön 120, bra. Kom igen. Krön 60, höger 6 över litet, krön till vänster 6, 80. Och så sen höger 4 minus som nyper. Vänster 4 plus, över lyft och smalt. 50, kort höger 4 plus. Vänster 6, 80. Vänster 4 plus. 30, krön ner 40, höger 3 plus. 60. Vänster 4. 60. Höger 4 plus. Och sen vänster 1 i vägskäl. 80. Krön 250 sen, så kommer det farten här nu. Bra. Höger 4 minus har du där framme. 80, vänster 4. 60, höger 4 plus 60. Vänster 5 minus förbi vägskäl 350. Kom igen nu. Höger 6, 100. Krön förbi älgton 200. Litet krön 200, höger 4 minus 200. Höger 4 minus 200. Höger 4 minus har det belång nyper 200. Litet krön. Sen vänster 4 minus 150. Höger 3 plus 200. Sen vänster 3 plus öppnar och så pass upp till tvär hårnål höger. Tvär hårnål höger i vägskäl alltså. Kommer direkt efter här. 60. Höger 4 plus 80. Kort höger 5 minus över litet krön 80. Vänster 5 minus 60. Höger 3 minus över krön 30. Pass upp, vänster 3 minus över krön lucka 40. Vänster 4 minus smalt. Och höger 5 minus lång 80. Vänster 3 plus 80. Litet krön vid hus, 60, höger 5, 50, vänster 5, till höger 4, 100. Höger 4 minus, nyper 3 plus, halv lång, 60, och så pass upp, vänster 2 minus bakom hus. Vänster 2 minus alltså bakom hus, 50, höger 6, 60, höger 2 plus. Till kort vänster 2. Höger 3 minus. Vanutrangel till vänster 3 plus. Höger 4 minus till vänster 2 plus öppnar. 60 höger 2 plus i vägskäl. Till krön och höger 4 minus. 80 krön i kort vänster 4 minus. 80 vänster 5 minus. 80, vänster 5, smalt, 80, kort vänster 5 till höger 2. Kommer här, till vänster 4, minus 120, sen höger 4 minus, nyper 200. Litet krön och höger 3 minus som nyper. Krön 60, vänster 3 plus, nyper minus, till höger 2 halvlång, till öppen hårnål, vänster i vägskäl, genom bom. Vänster 5 minus, nyper 4 plus, upp 200,
150. Höger 5 minus nyper över lyft 60. Så lyft, pass upp sen, höger 3 minus. Till krön 150. Höger 5 minus över krön ner 80, vänster 4 minus öppnar och nyper 3. Här kommer en vänster 4 som öppnar och nyper 3. 80. Lyft 60. Höger 4 plus 40, vänster 2 minus som öppnar. 50. Krön 100. Höger 2 plus över krön till lyft. 100 genom bom. Vänster 2 plus. 100 här alltså, och så vänster 2 plus. 60, höger 5 minus. 50, vänster 5, 60. Höger 4 minus, och nyper över krönet, 120. Vänster 5 över krön, 200. Vänster 3 minus har du där framme. 100. Höger 3 plus. 50, vänster 5, 80, höger 5 till lyft, till nyper 3 plus, vänster 4 nyper 3 plus, 60, och så höger 6 över litet krön, kinks 300, håll mitt över krön, 80, lyft 120, vänster 4 plus, har det belång, nyper 3 plus. 50, höger 3 över krön, 30. Öppen vänster 1. 60. Höger 4 som nyper 2. Till vänster 6, 30, höger 1. Nyper 2 här och så vänster 6, höger 1 i vägskäl. 50. Kort höger 4 över sprätt front. Krön 300. Krön 500. Höger 6. Till vänster 6 över krön. Höger 6. Pass upp 120, vänster 4 plus över lyft och lucka. Här har du den. 350. Krön ner 150, höger 4 minus nyper. 150 efter krönen här och så höger 4 minus nyper. Pass upp till tvärhornord vänster i vägskäl. Tvärhornord vänster i vägskäl har du här nere. Kinks 50. Vänster 3 plus, 40, höger 2 plus, 50, höger 2 plus, och nyper minus, genom bom, 120, öppen vänster 1, 40, höger 5 minus. Krön 120, bom till höger, rätt i vägskäl, smalt. Förvarningen där, höger, rätt i vägskäl, smalt. 100. Höger 3 över krön, 60. Höger 4 plus, 180. Krön till vänster 3 plus, öppnar, har det belång och nyper 3 plus. 180. Höger 4 plus. 100. Vänster 4 plus. Lång nyper något över krön. 150. Höger 3 minus. Mål. 80.
Höger 4 minus. Ja.